Nej men, Helen. Nej men, hallå Steffen. Hej. Herregud, du, det var ett tag sedan nu då. Ja. Var det sist på flygplatsen eller? Ja, det var det. Ja, det var det. Det är några veckor sedan nu. Ja. Gud. Hur är det så här efter resan? Jo, alltså det är bra. Man har ju fått nya krafter och man mår ju riktigt, riktigt bra efter. Mm. Och man längtar ju redan till nästa år. Det som är en fördel för mig och Petra och Lollo, det är ju att vi ska göra en seniorresa till hösten. Vad härligt. Ja, det ska bli riktigt, riktigt bra. Och det blir en annan typ av resa. Där har jag ju också fått köpa in en sån här bingoveva. Ja, jag tänkte jag skulle ha lite bingo. Sen funderar vi ska ha stavgång och vi ska ju ha lite blandat. Så det, vi får hoppas att Lollo inte glömmer stavarna på flygplatsen. Men hur är det med dig? Du sitter ju här och dricker dubbeldrinkar här så på måndags förmiddag, eftermiddag. Ja, jag fick två drinkar idag. Jag tackar ja. Lauras egna komponentsdrink här. Ja, jag ska ju till Laura nu. Ja, just det. Det ska du. Jag behöver lite massage idag. Vad härligt. Ja. Ja. Hur mår du själv efter resan? Är det bra? Ja, jag mår jättebra efter resan. Jag vill att datumet skulle ha varit ganska snart igen för resan. Ja. Jag ska bara stänga av telefonen. Du kan få följa med här på min lilla sån här. Vi får göra så här idag. Så tar jag den här om en liten stund. Nej, men vi har inte riktigt, de har ju inte släppt resorna för nästa år ännu. Så vi kan ju liksom inte avslöja något datum för nästa års avresa ännu. Nej, men det blir ju ungefär. Det blir ju ungefär den tiden som vi åkte. Ja. Sen blir det ju spännande, vi kanske är borta 9 maj i år. Och, eller i år, säger jag, nästa år. Och då är det ju faktiskt Petras 40-års... Ja, just det. Ja. Det är ju lite spännande och du fyller ju 40 också nästa år. Jag? Nej, jag fyller bara 23. Alltså är det 23? Oj, ja. Alltså, jag kan inte ha så fel. Det är klart. Det är klart, för egentligen så är det ju så att vi har ju precis fyllt 25 liksom. Ja, jag menar det. Ja, ja i alla fall. Ja, nej men annars så tycker jag det är, livet är toppen. Det är ju också så här att... nästa vecka så ska ju tydligen vi cykla Vätternrundan. Så långt? Ja, det är en liten bit. Och det här med grenspecifik träning, den har ju vi inte riktigt fått in på schemat. Men det får väl, det får vara pannben som gäller här. Ja. Det är bara att ta sig runt. Ja, ja, herregud. Ja, herregud, vad kan gå fel? Vad är problemet? Det är bara att cykla på. Cykla på. Det är det mantrat vi ska. Det är bara på med en pannlampa så är det... Kan du cykla dygnet runt? Ja, gud ja. Ja. Herregud. Din pannlampa. Jag har faktiskt ett litet videoklipp på den. Har du det? Ja, när du står och grejer med pannlampan. Nästa år ska vi utforska nya grottor. Ja. Ja, det är bara så. Vi tar den andra grottan. Ja, det gör vi. Det är faktiskt... Det har vi bestämt nu. Ja. Snart är det sommarschema skulle jag också vilja säga. Vi startar sommarschemat vecka 26. Ska vi berätta för Ulf vad som gäller då i år igen? Dubbla tricks! Ja! Yeah. Uffen, dubbla tricks är det! Och så kan du träna över gränserna. Ja. Visst är det bra? Och så kan ni hämta sommarhäfte snart. Det kan man hämta. Och sen de som inte har träningskort kan köpa sommarkortet juni, juli, augusti för 999 kronor. Super. Ja. Ja, det är ju klockrent va? Ja, ja, ja. Det är så bra. Men nu ska du snart in på massage. Ja, yes. Det ska jag. Det ska så, du. Singeling. Singeling. Syns en annan dag. Ja.